Alltså allvarligt, akta er, för det är en fet jävla bomb. Vänta, jag ska hämta. Här har ni. Här har ni. Den här duger gott. Ta den. Det är godt nok. Så må bare vende sådan. Men vem ska spraya? Du skal bare holde den her ved siden af. Ovenpå den der, ja. Og så når du tænder, så skubber du bare ned. Så det skubber den ned, eller skal jeg skubbe den ned? Det gør du. Vänta. Men du siger først til, når du tænder. Har du spray in? Spray? Ja. Okej, ja men okej. Och så trycker ner, sen backa. Sträck ner! Backa! Backa!